3179 LR41-4 LR40H25. Sedan, Fio Mia har löst ekvationen. Vi skriver det. 3 multiplicerar med x är därmed 1 i parentes. Är lika med 4x subtraherar med 2. Fia fick svaret x är lika med 7 och Mia fick svaret x är lika med 5. Undersök med prövning om någon av dem fått rätt svar. Ska vi titta? Ska vi prova först Fia. Fia som fick x är lika med 7. Så har vi 3 multiplicerar med 7 är därmed 1 är lika med 4, det blir med 7. Och det blir med 7, så tar det här med 2. Parentes först, så 3 multiplicerar med 8. Det blir med 8, är lika med 28, så tar det här med 2. Så har vi 24, är inte lika med 26. Så det är frågetecken där. Ska vi titta på Mia som fick x är lika med 5. Så har vi 3 multiplicerar med 5 och därmed 1 i parentes är lika med 4 multiplicerar med 5 subtraherar med 2. Så har vi 3 multiplicerar med 6 är lika med 20 frågetecken skriva. Så 3 med 2. 18 är lika med 18. Då är det bra. Det är en nej. Okej. Okay. Så Mia har fått rätt svar.